rape their wallet. Så jag orkar alltså, inte. Det är alltså våldta deras plånbok. Hej allihopa och välkomna tillbaka till ännu en video från den här kanalen. Idag så ska vi göra del 2 för en serie som vi började för typ 2 veckor sedan. Nämligen Konrad ska få läsa mina privata DM. Och jag måste faktiskt säga att jag är genuint alltså överraskad och bara peppad att få se vad som kommer den här veckan. Överraskad. Ja, men okej, man blir lite creeped out, men det är också superspännande. Jag vill liksom in och gräva, se vad folk skriver till min flickvän. Vi får väl se om den tycker det här bara är positivt. Men den här gången så har jag faktiskt fokuserat på min Facebook-sida. Och se vad det är folk har skrivit där. Och sen så vill jag bara säga, ge oss jättegärna en tumme upp, det betyder fett mycket. Vi vet att ni gillar förra videon och det känns bra att vi gör någonting originellt som vi inte har gjort i Sverige innan. Ja, tumme upp och så tycker jag vi hoppar rakt in i det här. Eller ska jag börja med att läsa eller ska jag få läsa själv? Jag kan läsa upp den först, eller du kan få göra det. Okej. Hur grov är den här då? Can I have some nudes? I'll send you a nude. Så det är liksom en liten bargain här från början. Ja, alltså, när de frågar alltså om han... Jag skickar den också, jag bara, men... Alltså, oh my god. Men vänta. Okej, va? Nej, men du får fortsätta läsa. Okay. Hon svarar ja! Ja, jag svarade sure, glad gubbe. Så skrev jag. Nästa dag skriver snubben, lol. Så han är typ lite glad antar, eller? Ja, han blev ju för jätteförvånad att jag sa ja. Att det gick ja, ja. Han bara shit liksom, går glad. Och sen så skriver han igen, where are they? Alltså var är de? Och det var på morgonen och sen på eftermiddagen så skriver han igen, var är de lol? Och så svarar Emma, are you really that stupid? Ja, alltså är det verkligen alltså, så? Alltså fy fan vad det, shit. Du tror inte på fullaste allvar att jag skulle säga ja. Nej men jag tänkte så här, du bara, jag skickar aldrig nudes. Och så är det här första snubben, höll jag på att säga, möjligt som bara får nudes. Ja men jag menar det, jag skickar alltså inte ens kolla där. För att jag vet att folk packar. Alltså, sen fortsätter han med det här och det var så himla löjligt. Och det gör jättemånga, haha, I was joking, are you still streaming? Och en fråga, börja så här, ändra, byter ämne liksom. Att haha, jag skojar bara. Och det är så här, nej, jag skojar bara. Gud vad vet man. Det är så löjligt, alltså men jag menar håll på det ni säger. Förlåt, inte för att jag hade skickat nudes. Men alltså, det var bara ja men gud vad lame, alltså så lame. Jag kan inte låta bli ibland och driva. Alltså ni vet alltså, att jag sa visst. Alltså ibland så är det alltså, jag måste få driva tillbaka. För att de gör det så lätt för mig. Men jag tycker det är så patetiskt. Och sen så här, ska jag fortfarande vara din vän typ. Eller så ja vi pratar om något annat istället. Jag bad om nudes men nu vill jag veta hur du har det. Eller, nej usch. Sen har jag en jättekonstig, jag förstår inte riktigt varför jag fick den här, men det var, jag var tvungen att ta med den här. Det var jätteskumt. Det är nog den konstigaste frågan jag fått. Daniel skriver, vad har du för dammsugare? Jag bara, väldigt random. Alla de här konstiga meddelanden som jag får av alla människor så helt plötsligt, vad har du för dammsugare? Jag gillar ändå frågan, för det är jävligt annorlunda. Men jag tänker, är det något sexuellt i det här? Man vet ju inte, alltså det var jättekonstigt. Okej, nu spinner jag iväg lite. Väldigt random. Men det finns ju... Jag har hört att vissa killar har testat att... Förra videon så var det flera av er som frågade, kan inte vi översätta? För att många av de här meddelandena är på engelska. Så att, det gör vi där. Jag kommer alltså läsa upp meddelanden på engelska. Men vi kommer att ha underskrifter. Så ni trycker på det här kugghjulet och så kan ni bara välja svenska undertexter. Ja, så det här var lite så här kärleksförklaring. Jag tittade så här, det var en av de finare meddelanden av creeps som jag får typ. Men i alla fall, I just wanted to say that I'm kind of falling for you. You are what I call one of a kind. You have everything. You're beautiful. You can sing. För det första, va? And you can game. Okej, så där har vi hans liksom Wonder Woman. För det första, jättegulligt. Han har inte en enda gång nämnt det där bröst eller någonting. För vanligtvis är det typ första killar säger alltså, jag älskar det. Fina bröst. Det är så här, det första jag älskar att du är så skadad. Det är så här, det är ingenting sexuellt i det här. Så då är det bra. Ja, men det är så. Det är för mig. Jag är så skadad. Och så skrev han så här, I wrote a poem for you, I hope you like it. As I see this in my eye, I shy away, but I cannot hide the beautiful picture that comes to mind of a sunset setting in distance. I close my eyes to think of words to say, but they scatter around and fall away. My heart calls out to you, love you, your friend.
Alltså inte så här, det var inget, alltså jag bara så här fick en fin dikt. Var inte det jättefint? Om man nu har skrivit den själv. Jag hoppas inte det är copy-paste, men nej. Samtidigt så hoppas jag det, för jag hoppas inte att han har skrivit så här långt och länge. Jag tycker att det är lite weird, skriver, men det är gulligt. Men just att avslutar också your friend. Men han sa ju att han älskar dig i början. Skulle du vara vän eller skulle du vara... Ja, men han är inte tillsammans med mig, så det hade ju han, vad ska han säga då? Your mysterious stranger, eller vad det är, då hade jag aldrig varit det. Nej, jag har aldrig skrivit till en tjej någonsin om du ska skriva sådär. Men det, han friendzonar ju sig själv redan där. Vad är det nu, va? Det här är någonting som är väldigt vanligt när jag streamar. Alltså jag hade ingen aning vad det här var innan jag började streama, men det här... Såna här människor får jag som skriver till mig hela tiden, och det här är en utav dem. Är det mer trosor, eller vad? Nej? Det är konstigt, det är... Du får se. Hello, this will be a really weird request, but I'm a man with an unusual fetish called financial domination. Va? Ja, financial domination, alltså finansiell dominans. Ja. What this means is that I enjoy being a financial servant to girls. Fortsätt. Alltså, va? Okej. Being used to buy clothes, shoes, pay for bills and tributes to prove my devotion. I also enjoy being humiliated. Ja. Smiley! Det här är jättevanligt. Alltså mycket vanligare än ni tror. Framförallt av någon anledning norskar och svenskar. Tänder han på det här? Ja! Alltså det här är alltså, kan även vara tjejer som skriver till mig, som bara att de vill alltså att jag ska vara nedvärderande och elak mot dem. Tvinga dem att ge mig pengar. Så att om de, alltså det är så här, vi säger att de, för jag kan ju få donationer när jag streamar, bara att de vill att när jag, om de ger mig pengar eller kommer donation från dem, att jag ska vara så här, men vad fan, alltså, är du dum eller? Jag tror inte att det där räcker. Typ så vill man att jag ska säga. Det är jättemånga som vill att jag ska vara så här riktigt, riktigt otrevlig när jag får... Alltså, det här låter helt sjukt. Mm, jag vet. Nej, men alltså så här... Så han vill betala för dina grejer och du ska vara typ så här dryg mot honom? Ja, financial domination heter det. Och jag blev liksom bara, va? Du vet, alltså jag förstod det. Jag bara, va? Så jag kunde inte låta bli fråga liksom honom. Jag skrev någonting i stil med honom, alltså bara, varför då liksom? Vad är det som har hänt dig som får dig att vilja göra? Varför det? För psykologidelen i mig talar till det här liksom. Men i alla fall, han fortsätter att skriva. And work as a computer engineer, so don't be afraid to be mean financially to me. One part of my fetish is to be financially ruined by a girl or girls. I also took pictures for you, if I'm allowed to send it. This is how I show my dedication and for you to use against me. Should I be a bad servant? And han jobbar som ingenjör i och bra betalt. Du tjänar massa pengar och sen vill du bli av med det och ge det till en random människa. Alltså, ja, förlåt, men det makes no sense. Jag vet, och de vill inte man ska vara snäll för dem. Du vet, de ger bara pengar till brudar som är totalt jävla bitchiga, elaka människor tillbaks. Sen skickar han den här bilden. För jag ignorerade det han, alltså jag svarade inte på det han sa. Så skickade han den. Alltså, förstår du? Okej, jag tror antagligen att vi censurerar den här bilden. Princess Emma! New Pepe. Oh. För det är tydligen det han ville, alltså han ville att jag ska kolla om kalla honom Pepe eller slav eller något sånt där. Jag har fått så här donationer när, på Twitch, där de säger typ så här att de vill ge mig sina kreditkort så att jag kan rape their wallet. Så jag orkar alltså, inte. Okej, får jag bara lägga till det här? Jag vill, alltså jag känner mig så här dum nu för att typ prata om det här, för att jag får så extremt mycket elaka meddelanden från män, eller elaka, men du vet såhär nedrygg, alltså du vet, de pratar om snygga boobs och jag vill göra det här med det. De här, alltså i alla fall en av dem som har haft fetischer, de är väldigt såhär artiga. Han var inte, han skriver snällt och så här vill förklara om sin fetisch. Jag vill inte vara dum mot honom för att han har en fetisch. Alltså det tar emot mig om någon skulle vara snäll och skänka något till mig eller ge mig en donation eller whatever. Alltså jag kan inte vara elak tillbaks. Det är lite weird att man får någonting och så är du taskig. Det är konstigt. Det är så här, jag kan inte. Det är liksom min uppfostran säger nej till. Det är fett weird. Jag har aldrig hört talas om det här innan. Men jag håller med det du säger att
de är ju sjukt mycket mer respektfulla än mycket av det andra skräpet som vi har sett. Det, är så här, det var inte som att han fortsatte efteråt och bara hello, boobs, nudes. Så att, ja. Nej. Tumme upp till det. Nu har jag en fråga till er. Tycker ni det här är lika sliskigt som de här creepiga människorna som skriver till Emma annars och bara boobs, nudes och allting? Eller är det här lika dåligt? Fast på ett annat sätt liksom. Tjena, vill du bara säga att du är kung. Skit i alla jävla idioter på internet och gör din grej bara. /Jocke. Han är fan en kung tycker jag. Ja, jag vet. Sådana där har jag verkligen hur många som helst. Och det betyder jättemycket. Hey Emma, I won't bore you very much, father. I just wanted you to know that when I'm sad and lonely, I watch your stream. It's very difficult for me to face situations in my life. I watch your stream from the start to the end many times without talking on the chat because I love your positive energy that you radiate. Thanks for streaming and keep me company these hard times. I sent you a message like a month ago on Twitch TV but you haven't replied. Åh, jag känner mig så hemskt. Nej, jag får så många meddelanden och jag önskar att jag skulle kunna svara på det. Men alltså jag måste ändå säga att de här fucking meddelanden gör värme mest. Alltså när man liksom, de berättar att man har liksom påverkat dem positivt på något sätt. Alltså det gör en fett glad och det får ändå fortsätta skulle jag säga. Det är typ så här det mest heartwarming man kan få som en kreatör. Alltså. Ja, skaffa ett riktigt jobb. Jag undrar hur många gånger jag hör det. Och det är sånt här som betyder så himla mycket för mig att veta vad våra videosar eller mina streams verkligen betyder för människor som kanske är ensam. Bara inte vill tänka på problem en stund. Alltså förstår vad jag menar? Bara att kunna liksom koppla bort sina egna problem och bara kolla på någonting och bara vara glad och släppa allting för en stund. Det är värt så himla mycket. Och det är så här, varje gång som ni skriver någonting till någon av oss så blir vi jätteglada. Men jag vill bara säga att vårt mål, eller Emma som mitt mål, det är att liksom förgylla er dag 10 minuter med våra videos eller du flera timmar med din stream. Att göra någons dag lite bättre, det är liksom, då är vi glada liksom. Då är vi glada, det är det vi vill. Det var allt för idag allihopa och jag hoppas att ni tycker om de här videorna. Om ni gör det, glöm nu inte att tumma upp för att som sagt har jag 5 år av meddelanden som jag hade kunnat kolla igenom för det här. Och skriv en kommentar. Glöm inte att skriva vad ni tycker om mina meddelanden. Är det konstigt? Är det inte konstigt? Och det viktigaste av allt, glöm inte att prenumerera så ni inte missar när vi lägger upp nästa klipp. Och klicka i den lilla klockan. Så ses vi nästa gång. Ha det så bra. Hej då!